Välkommen att fira julnattsandakt med oss här i Göteborgs kyrka. Ända sedan 1100-talet har människor samlats här till gudstjänst, andakt och bön. Vi ser spåren utav de som levt i bygden före oss och vi kan ana samtalet i bänkarna om högt och lågt, om allvar och lek. När vi sitter i bänken ser vi bilden av stallet på väggen över koret. Maria, Josef och krubban där Jesus låg. Numera finns också en krubba i olivträd från Jerusalem i kyrkan. Och idag får du och jag fira det som går igenom alla tider, ut till hela världen, att Gud kom till oss som ett litet barn. Det glada budskapet också till oss, här och nu. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan det befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda."
Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra. Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Den natten, när Gud kommer till oss som ett litet barn, var säkert för de flesta som vilken annan natt som helst. Säkert var det också det för herdarna där ute på Betlehems betesmarker. Säkert var det ganska kallt. Fåren hade gått till vila och herdarna satt runt sin eld och talade lågmält med varandra, ovetande som det som hänt bara en bit därifrån. Plötsligt bryts tystnaden och nattens mörker av änglar. Först en, men sen fylls hela himlen. Och det får höra att Guds son, frälsaren, räddaren, är född. Även om Jesu födelse skedde ganska obemärkt för människorna, verkar himlens alla änglar fira. I himlen är det fest. Ära vare Gud i höjden. När änglarna lämnat herdarna och den största förskräckelsen lagt sig
förstår de att de fått ett specialerbjudande. Att få vara de första som välkomnar Jesus, Gud, på jorden. Då verkar nyfikenheten ta över handen. De anar något stort och lämnar sin fårajord och går ut för att söka efter barnet. Och i förundran kommer de till stallet och ser barnet i krubban. Ära vare Gud i höjden. Kanske var de lättade att det inte var i palatset. Hedarna var vanliga människor. Ganska fattiga, men de hade ett jobb. Och det fick vara det första att möta Jesus, Gud på jorden. De var de första att få öppna sina hjärtan och förundras över Guds stora kärlek till oss. Det var också det första att gå ut och berätta om det stora som hänt. I natt kom Gud. I natt kommer Gud också till dig och mig. Det var fattigt och torftigt i stallet. Men det var där Gud valde att födas. Gud vill komma till dig i enkelhet. Hedarna var vanliga, enkla, arbetande människor. Gud vill möta dig i vardagen, var dag. Jag avslutar med en text av Johanna Olander. Himlen vill möta marken där jag går. Sagolika gudanatt, år efter år. Vi ber tillsammans. Heliga barn från Betlehem, du vars föräldrar inte fick plats i härberget, vi ber för alla hemlösa. Heliga barn från Betlehem, du som föddes i ett stall, vi ber för alla som lever i fattigdom. Heliga barn från Betlehem, du avvisade främling, vi ber för alla som känner sig vilsna, ensamma och som sörjer sina älskade. Heliga barn från Betlehem, dig som Herodes ville döda, vi ber för alla som är i fara, alla som förföljs. Heliga barn från Betlehem, du som levde som flykting i Egypten, vi ber för alla som befinner sig långt hemifrån. Heliga barn från Betlehem, i dig tog den evige sin boning. Hjälp att vi i alla människor ser Guds avbild. Detta ber vi om i ditt namn. Amen. Vi delar tillsammans julens välsignelse. Må den enkla krubban påminna oss om att allt vi ser är Guds skapelse. Må herdarna påminna oss om att Gud kallar oss alla, oavsett vilka vi är här och nu. Må änglarna påminna oss om julens budskap om fred på jorden. Från Göteborgs kyrka önskar vi er god jul. Tack för att ni ville vara med oss den här stunden. Som avslutning sjunger vi tillsammans på psalm 116, Nu tändas 1000 juleljus.